Du spelade ju i Göteborg när Micke Stare var tränare. Vad tycker du om skillnaden mellan honom som tränare och Jürgen som tränare för Göteborg? Jag tycker väl att man glömmer bort lite hur viktig Micke Stares jobb var och är här för klubben. Nu var jag i sig inte här i 2012 när de hade en jobbig säsong och han precis hade kommit och så och de hade värvat mycket. Men 2013 så var ju det liksom tillbaks till grunden, liksom sätta försvarsspelet först liksom och försöka liksom stänga och ta några poäng därigenom. Och där gjorde ju han ett riktigt bra jobb och vi var ju med där uppe och slutade trea för att vi var lite dåliga på slutet då. Klara kanske inte av sista delen av det här med att dominera matchen och liksom kontrollera matchen. Men han byggde upp en riktigt bra offensiv del. Så, och så fortsätter vi den under 2014. Och blev väl mer och mer skickliga med bollen. Men höll kvar den här försvarsdelen. För ofta så blir det ju om man börjar spela mer och mer så tappar man den delen. Så därför om vi bara hade sagt i 2014 nu ska vi bara spela så hade det blivit fel. Så på så sätt tror jag egentligen att 2015 har blivit nästa steget. Och därför ser jag inte så stor skillnad mellan Jörgen och Micke. För att de tänker i och för sig på samma helhet. Och jag vet att Jörgen också är jätteglad för att han fick ta över ett lag efter Micke. För att han vet hur han jobbar och han vet att det funkar liksom. Sen är det klart det är lite skillnad på en gubbe från Växjö och liksom en ung tränare från Stockholm och en som har varit inom förbundet och en som bara har varit eller en som har varit i uppväxt i klubbmiljö liksom. Och det har väl båda två bra och mindre bra sidor. Det tror jag de kan. Nu pratar vi om det här med att komma närmare varandra och liksom ha fokus på det. Det vet jag att Stare uppskattade också, men sen kanske man sista biten att få ihop det krävs kanske lite mer extra erfarenhet än vad man... Jag tyckte det var så himla bra när han sa det där med ni har fått ledig och så bara alla ja, fast då måste ni göra någonting liksom. Och den hade jag aldrig hört den innan liksom, så att det är väl lite som men det är inte mycket som skiljer dem alltså, det tycker jag inte.